Ja, då hälsar vi tittarna välkomna till dagens Vimmerbys årskrönika, så här på nyårsafton. Jag, Jakob Karlsson, Dennis Johansson, Simon Henriksson kommer att sammanfatta nyårsåret i Vimmerby. Vi börjar med sporten. Vad är det viktigaste som hänt på sportfronten i år, Dennis? Ser man till de största bitarna som har hänt så är det väl att Vimmerby får blivit utsett till årets ungdomsförening i Sverige. Gullringen har ramlat ur Division 3 här för första gången på över 30 år. Vimmerby Hockey har tagit sig till Allettan ytterligare en gång. Det är väl några av de bitarna man känner sticker ut lite grann. Mm. Vad känner du, Simon? Vad är viktigaste händelserna sportmässigt? De han nämner förstås, innebandyn har fått ett otroligt stort uppsving just i år. Det är fullt i hallen oftast. Ja, det är väl det också, känner jag. Mm. Och vad är det på Gullringen först och främst? Varför åkte Gullringen ut i år? Oavsett vad Gullringen och sportgruppen med Patrik Wernhall och Mattias Sand i spetsen vill ha sagt genom åren, så har det varit konstgjord andning i ganska många år nu. Mm. Man har fått plocka in många spelare från utlandet när det inte har fungerat, helt enkelt. Och det har gjort att man har aldrig fått ihop en gruppdynamik, och i år höll det inte längre, helt enkelt. Och jag har väl trott att den gången Gullringen åker ur Division 3 så kanske man inte kommer tillbaka. Mm. Jag är inte lika säker på det längre, utan känslan nu att det här kanske var det bästa som kunde hända för Gullringen och få starta om, helt enkelt. Hur känner du sig? Håller med dig nu som det sista. De har gjort 10 värmningar, tror jag, inför nästa säsong ungefär. Mm. Många av dem är lokala, det är det de vill satsa på tidigare, har de sagt tidigare också, men de har inte lyckats fullt ut. Och kanske att alla dessa spelare inte har varit mogna heller för att testa på det på en 3-spel. Mm. Men nu när det är elitspelaren så törs de ta steget. Och en sån som, jag har ju tränat lite med dem, och en sån som Niklas Gunnarsson ser mycket intressant ut. Jag tror att om han kan gå upp 5 kilo så kan han bli ett utropstecken i elitspelaren. Även en sån som Isak Tuvesson har stora chanser att utvecklas, och de har flera andra unga killar som mycket fotboll i sig. Vad tycker du om min bias i säsong? Okej, med viss tvekan. Alltså, min bias hade en jättejobbig säsong. Skador, avstängningar, sjukdomar. Fick nästan aldrig spela med tänkt lag. Ofta inte ens i närheten med tänkt lag. Tänker man på det, plus att man hade en väldigt märklig tränarsammansättning. Mm. Jag får säga att de nästan var fler tränare än spelare. Mm. Men det hade varit lite taskigt kanske. Men alltså, lägger man ihop alla komponenter så kunde det nog inte bli så mycket bättre. Tittar man däremot på det spelarmaterialet som fanns i grunden så gjorde man en ganska dålig säsong. Mm. Men ja, i och med alla skador och de här bitarna så med tvekan godkänt. Jag tycker det är lite synd, alltså för några år sedan så var vi med BF hett, känner jag. Nu alltså, Arena Sios, det är så osexigt det kan bli. Tråkiga serier när bara ett lag kan gå upp och inget kvalar. Det är inte, det behöver hända någonting, känner jag. Mm. Kanske kan det ske nu i år med JC som tränare, känns intressant när han ska vara själv. De har lite intressanta nyförvärv på gång och liknande. Mm. Förhoppningsvis kan det bli lite hetare igen. Jag tror det kan bli ett större intresse med den arena och de förutsättningarna som BF har för tillfället? Ja, tveksamt. Mm. Nej, jag tror inte det. Men läktare är väldigt långt bort nu, läktarekonomin som är den där. Och det får man kanske förstå. Alltså, det är många idrottsklubbar som har dåliga förutsättningar arenamässigt i Vimmerby. Mm. Och det lär inte kommunen att prioritera i det här ekonomiska läget, det kan vi vara överens om. Det är synd, för det går inte att jämföra att sitta på Vimmervallen och vara på Arena Sios. Alltså. Eller Skobes, som man ska heta. Alltså, Vimmerby hade ett jätteuppsving för ett antal år sedan, som helt och hållet har dött ut. Sen beror det säkert på olika saker. Det drog ut lite grann även slutet av Vimmervallentiden. Mm. Folk blev vana vid att man var i Division 2 där. Men Siosvallen har ju helt dödat det intresset, vilket är väldigt tråkigt. Vimmerby dam, vad tycker du om det? Som väntat. Mm. Alltså, det fanns ett lag i den serien, Färjestaden, som var solklara favoriter. Mm. Och precis som i här serien Division 2 så var det bara ett lag som fick göra någonting efter att serien var slut. Mm. Och ja, också ett tråkigt serieupplägg. Det var klart på förhand. Mm. Vimmerby blev 4, tror jag, och tycker de gör en godkänd säsong. Mm. Mm. Jag håller med. Men i söndags såg Vimmerby väldigt intressant ut, tycker jag. Nu står de naturligtvis på futsal och fotboll, men de såg intressanta ut. Och
lite spännande och roliga nyförvärv sådär, så det kan... unga spelare som har fått växa till sig ett år, så det kan bli... Ja, väldigt bedrift att bli smålandsmästare i futsal givetvis. Om vi tar VB Hockeys förra säsongen lite kort, blev man inte besviken i slutändan? Ja, alltså det var ju en säsong som var väldigt märklig. Mm. Flera nyckelspelare lämnade under säsongen för spel i Allsvenskan. Det var dålig gruppdynamik. Man hade en tränare som inte lyckades få ihop det helt enkelt. Mm. Skumma värvningar. Skumma värvningar, och det kändes som att man gjorde lite som man ville helt enkelt. Det är ju, de är ju mitt uppe i alla förberedelser här nu, och har ju alla fall precis dragit igång här. Vad tror du om chansen att de ska gå vidare då? Svårt att säga, men topp 5 ska de ha en vinnlig chans att vara, känner jag. Det som vi, som, alltså, som alla säger, det är ju Troja, SSK och Västervik förstås, ja. Västervik, som sticker ut. Sen ska nog Vimmerby kunna vara där bakom. Ja, bakom dem ser det ju helt jämnt ut. Ja. Och jag tycker Vimmerby ska kunna vara med där. Det kravet kommer jag nog sätta på laget. Mm. Det ska bli intressant att se om de kan landa den här NHL-spelaren som det pratas om. Mm. Om vi tar, vi har en mycket stark motorförening i Vimmerby som vi naturligtvis måste nämna. Vad har ni att säga om deras verksamhet i år? Ja, alltså den är ju otroligt bred. Mm. Man har ju semesterreset som är en av Sveriges största folkrace-tävlingar. Alltid fantastiskt roligt att bevaka. Mm. Man har liksom många grenar, du har ju enduro. Mm. Och där kan man ju nämna novemberkåsan. Den var inte i Vimmerby år, men den är väldigt populär även i de här trakterna. Mm. Många åker härifrån och ja. Jag har märkt som läsare att det är väldigt intresse runt just motorsporten och framförallt novemberkåsan var ju väldigt intresse och väldigt många som läser de artiklarna. Absolut. Vi kan väl lova att det kommer bli mycket nytt för folkrace-älskarna under sommarens semesterreset. Mm. När DV är med i matchen här. Ja. Det kommer bjuda på mycket nytt. Det ser vi fram emot. Det kan de se fram emot, tycker jag, folkligt älskar. Ja, ja, absolut. Ja, men det startade ju Dagens Vimmerby i slutet på augusti. Vi har kört i nästan ett halvår nu. Mm. Får sammanfatta den delen av året som varit sen vi drog igång. Vad tycker ni om de hetaste händelserna? Nu ska vi välja ut en grej på under den tiden ner vi har funnits. Tittar jag rent sportsligt då, så vill jag lyfta fram Vimmerby. Och det faktum att man blev årets ungdomsförening i hela Sverige, det är ju en helt enorm bedrift. Mm. Fotboll är den största sporten som finns i världen. Och ja, de har en fantastisk verksamhet. Mycket ungdomslag. Jag tror till och med faktiskt att de är mer eller mindre 50% mellan killar och tjejer. Mm. Så de lyckas ju verkligen få med även tjejerna att spela. Mm. Vilket är väldigt kul. Man har fotboll för alla. Mycket yngre människor. Mm. Gör ett väldigt stort integrationsarbete. Mm. Så jag vill nog lyfta fram den utmärkelsen. Mm. Vad har berört dig mest så? Mycket, men kanske framförallt min reportageserie med de ensamkommande flyktingbarnen. Mm. Jag träffade 5 stycken. Alla berörde mig naturligtvis på olika sätt. Men framförallt ASF kanske. Som hade lite annan ingång än de flesta av de andra var väldigt glada. En del av det har ju till och med gift sig och skaffat barn i Sverige, men han ångrade sig nästan att han hade tagit sig till Sverige, för han saknade sin familj så mycket som var kvar i Afghanistan eller Iran var de kvar. Det berörde mig mycket att han saknade sin mamma. Ska jag ta upp en grej så är det stora engagemang som Vimmerborna och Vimmerföretag visat för välgörenhet under året. Många företag har startat egna insamlingar och skänkt pengar. Många privatpersoner har startat egna initiativ. Det har varit ett väldigt engagemang för de asylsökande som har kommit hit. Vår insamling drog in 60 000. Santa Ram blev en succé. Kanske mest gripande i det är Matilda Strömdahls initiativ där hon först hade en insamlingskonsert som skulle kunna åka ner till Lesbos i Grekland, och sen där hon volontärarbetade i nästan en vecka. Hennes berättelse som vi publicerade på DV, den tycker jag är väldigt stark och gripande. Så det är väl den händelsen som fastnat mest hos mig.
Sen kan vi berätta lite att vi har ju sedan starten haft ungefär 140 000 läsare. Och det är vi förstås väldigt glada för. Den artikel som har engagerat läsarna överlägset mest är den Annelie Jakobsson, där hon tyckte att deras artikelpublicering var brottslig. Som läses av hela 31 000 personer. Och vi vill tacka för det intresset som ni läsare har haft för Dagens Lindby så här långt. Och vi tror och tycker att ni kan räkna med mycket mer från vår sida under 2016. Gott nytt år önskar DV!